Hej allesammans. Här sitter man på 3700 meters höjd på Teneriffa. Där bakom mig är en vulkan. Det ryker lite här. Det är varmt och skönt. När vi kom upp så kändes det som väl en 10 grader, men här uppe är nu en 17-18 grader i solen. Varmt och skönt på toppen. Där har vi en Agneta. Hej! Här står jag på 3700 meter höjd och tittar ner i en vulkan. Det där var en Agneta. Henne har ni aldrig sett förr. Plask. Där badade vi för några dagar sedan. Där är moln och bakom molnen så är det mer hav. Färdig. Och här är jag. Ryker om mig. Härligt. Natt.